Skrivs som kvadratmeter, så har vi A där, 400. Kvadratdecimeter, så. Och det här är exakt samma att säga 400 multiplicerat med en decimeter, multiplicerat med en decimeter. Så har vi 400 och vi vet att en decimeter eller 10 decimeter är lika med en meter. Det vill säga en decimeter blir det en tiondel meter. Så en decimeter är en tiondel meter multiplicerat med en tiondel meter. Så det vill säga 400 dividerat med 110 gånger 10 är 100 multiplicerat med kvadratmeter, så har vi 4 kvadratmeter. Ett annat sätt att göra är 400 kvadratdecimeter. Vi vet att vi har en meter motsvarar 10 decimeter. Sen en meter till motsvarar 10 decimeter. Den som vi vill bli av med är ska vara i nämnaren. Så har vi 400 dividerat med 100 kvadratmeter. Så har vi 4 kvadratmeter. Ni får bestämma hur ni är nu. Vilken metod tycker ni att det är enklare att förstå? B. 50 000 kvadratcentimeter. Och då vet vi att 100 centimeter är en meter. Så en centimeter måste vara en hundradel meter. Det är den som vi vet. Så har vi. Däremot svarar 50 000 centimeter multiplicerat med en centimeter. Oj, det blev krångligt nu. En centimeter multiplicerat med en centimeter. Så motsvarar 50 000 multiplicerat med en hundradel meter. Så den motsvarar den här multiplicerat med ett hundradel meter. Så har vi 50 000 dividerat med 100 multiplicerat med 100 blir det 10 000 kvadratmeter. Nu har vi 5 kvadratmeter. Ett annat sätt har vi 50 000 kvadratcentimeter. Så vet vi att en meter motsvarar 100 centimeter och en meter till är 100 centimeter. Det blev för långt. Så, och de här blir ett, så har vi 50 000 dividerat med 10 000 kvadratmeter som motsvarar 5 kvadratmeter. Ska vi titta på C? C är 270 000 kvadratcentimeter. Det har jag skrivit innan att en meter är 100 centimeter. Så om vi har en centimeter måste vara ett hundradel meter. Så 270 000 multiplicerat med en centimeter multiplicerat med en centimeter. Så har vi 270 000 multiplicerat med en centimeter motsvarar ett hundradel meter. Multiplicerat med ett hundradel meter. Så har vi 270 000 dividerat med 10 000. Fyra nollor, fyra nollor. Så har vi 27 kvadratmeter. Eller man kan göra på det här sättet. 270 000 centimeter, kvadratcentimeter
Så har vi en meter motsvarar 100 centimeter. Och en meter motsvarar 100 centimeter. Och då får vi 270 000. Det dividerar med 10 000. Den här blir 1 centimeterna. Så har vi bara 27 kvadratmeter. Okej, okay. D. 30 kvadratdecimeter. Så vi vet att en meter är 10 decimeter. Så en decimeter motsvarar en tiondel meter. Så har vi, den här motsvarar 30 multiplicerat med en decimeter. Multiplicerat med en decimeter. Då har vi 30 multiplicerat med en tiondel meter. Multiplicerat med en tiondel meter. Så har vi 30 dividerat med 100 kvadratmeter som är 0,3 kvadratmeter eller 0,30. Eller något annat, sorry, 30 kvadratdecimeter. Så har vi 10 decimeter motsvarar 1 meter. Och en till 10 decimeter motsvarar 1 meter. Den här blir 1. Så har vi 30 hundradelar kvadratmeter eller 0,3 kvadratmeter.